Hej, jag heter Johan Falk. Jag är matte- och fysiklärare på Rudbeck i Sollentuna. Och det här är en tredje video om verktyget Socrative. Jag tänkte i den här videon visa hur du kan använda det för att göra i ordning quizar i förväg med ett antal frågor som du vill ställa till eleverna. Jag är redan inloggad på Socrative och jag har just kört en fråga med mina elever. Lektionen är slut, avslutar det här. Och sen så vill jag förbereda frågor till min nästa lektion. Och det gör jag genom att gå in på Manage Quizzes. Här kan jag skapa nya quizar och jag kan även hämta quizar som andra har gjort. Det återkommer vi till. Create a quiz. Här. Jag tänker bara göra ett par exempelfrågor här. Den här kan få heta ett par mattefrågor. Sätt ett namn här som du själv kan känna igen och veta vad det är för någonting. Oh, man kan lägga till taggar nu för tiden. Vad trevligt. Då kan den få heta, det här är Common Core taggar, det vill säga det som de använder i USA, deras läroplaner där. Det låter vi bli. Så, här, nu har jag startat eller börjat skriva en ny quiz. Och jag börjar med att lägga till en multiple choice fråga. Jag kan välja tre olika sorts frågor att lägga till. Multiple choice. Börja med, jag tänker be eleverna säga vilket bråktal som är störst av ett antal tal jag har här. Vilket av dessa tal är störst? Och då kan jag, här kan du ha nedsänkt och upphöjt men inte så mycket mer än så tyvärr. Så att det är svårt att göra avancerade former. Det får man göra istället genom att klistra in bilder och det kommer jag till sen. Sen ger jag ett antal svarsalternativ för eleverna. Här. Första svarsalternativet är 2/3. Andra svarsalternativet får vara 5/7. Tredje alternativet får vara 3/2 tror jag. Eller så får det vara 2/9 förresten. Det här har jag inte tänkt igenom ordentligt. Det ska man förstås göra som lärare först. Men nu är mer ett exempel på hur man kan använda Socrative. Och vi tar till slut 1/2. Varför inte? Så. Och du kan lägga till fler alternativ här om du skulle vilja det. Och du kan markera vilket som är korrekt. I vårt fall så ska det väl vara 5/7 då. Du kan om du vill för varje fråga skriva en förklaring som eleverna får se när de har svarat på frågan. Så här kan vi då skriva att 5/7 är bara 2/7 från en hel. Vilket är, och nu inser jag, är jag dum? Är det här den största? Och 2/7 är mindre än 1/3. Okej, då är det här som är rätt. Det var ju kul att jag kan göra rätt ibland också. Sådär. Okej, det där var ju inte världens bästa förklaring. Men okej, där. Nu har vi det. Och jag har visat att även jag som mattelärare kan fumla lite grann med bråkräkning ibland. Så, du har gjort en första fråga. Den tar ganska stort utrymme här på sidan. Scrollar vi längst ner så kan vi lägga till fler frågor. Och det är inte så dumt. Jag tar en multiple choice igen. Och så lägger jag till en bild. För jag vill ställa en fråga genom en bild här. Det gör jag längst ner. Fast när jag vill ha bilden i frågan så måste jag scrolla ner hit och lägga till en bild. Add image. Och då får jag gå och leta efter bilder. Här. Jag har gjort i ordning en bild på ett punkt i ett koordinatsystem. Ladda. Där har vi den. Det här syns dåligt här nu, men här är punkten 4,2 markerad i ett koordinatsystem. Jag tänker fråga eleverna, vad är koordinaterna för den här punkten? Och då, det kan vara trevligt att skriva korrekt alternativet först, som man är säker på att få med det. 2,4. 4,2. Typiskt felsvar. Vi kan också skriva andra typiska felsvar. Till exempel 2x,4
4i. Så finns det elever som skriver ibland och tänker 2i,4x. Vi kan ju lägga till den sista kombinationen också. 4x,2i. Lägg till den sista. 4i,2x. Nu har alla de här parenteser runt sig. Och det kanske man skulle ha ett par alternativ som inte innehåller parenteser. Men igen, det här är inte en övning i att hitta på de bästa frågorna utan hur Sokrativ fungerar. Så, jag markerar vilken som är rätt här. Nu ska vi se när jag håller på att göra fel. Det är den som är rätt. Jag är helt omöjlig på det här. Och du kan skriva in en förklaring till om du vill. Du kan göra liket på helt samma sätt med true false frågor, men då finns det bara två alternativ som är färdiggjorda när du skapar frågan. Short answer kan vara ganska intressant. Lös ekvationen 4x plus 5 lika med, vad kan vi hitta på här då? 13, så har vi ett snällt heltal. Correct answer är 2. Men man kan också tänka sig att elever svarar x lika med 2. Och man kan också tänka sig att elever svarar x mellanslag lika med mellanslag 2. Och sånt där. Det finns egentligen oändligt många svar här. Det är lite jobbigt att ha flervalsfrågor på det här viset. Ett sätt är att inte ange några korrekta svar överhuvudtaget och titta på svaren som eleverna skriver in bara och bedöma utifrån det. Men jag skriver in dem här i alla fall. Så. Och sen tycker jag att jag är klar med det här. Vi kan förresten lägga till ännu en fråga där vi inte har några korrekta svar. Till exempel, har du några kommentarer om dagens lektion? Så. Klart. Här står det, save and exit. Save and exit. Kolla in det här först. Här står det, Sokrativ number 13560123. Det kan jag använda för att dela det här med kollegor. Kommer du få se strax. Där. Nu har jag gjort igång en quiz som jag ska köra på nästa lektion. Och nu går tiden och det är nästa lektion. Det är dags för mig att köra den här. Jag loggar in på Sokrativ, går till min dashboard och sen säger jag start a quiz. Här är alla mina quizar som jag gjort i ordning. Ett par mattefrågor. Kör igång den. Då får jag ett antal alternativ. Om du tycker att alternativ är jobbiga, bara kör vidare här så kan du kolla in dem senare. Här kan du till exempel då låta elever bli att skriva in namn så de kan vara anonyma. Du kan blanda ordningen på frågorna, blanda ordningen på svaren. Det tycker jag är trevligt när man har flervalsfrågor och sånt där. Start. Så säger jag till mina elever. Nu i klassrummet. Ta fram era telefoner. Sista 2 minuterna så har jag gjort i ordning ett par frågor till er. Eller 5 minuterna. Jag har gjort i ordning ett par frågor till er. För att se hur det har funkat idag. Eleven. Nu går jag till Firefox här då. Eleven gör så här. Nu var eleven redan inloggad. Annars vet du sen tidigare att man går till m.sokrativ.com. Är man elev så går man till mobil.sokrativ.m.sokrativ.com. Och sen så skriver man in rumsnumret. Ditt rumsnummer är det som står här. Så du får skriva upp det på tavlan eller så till eleverna. Mitt rumsnummer. Join room. Och då får de upp den quizen som du har gjort i ordning. Jag heter Johan Falk. Klart. Vilket av dessa tal är störst? Ska vi se om jag kan få det rätt. Jag testar att svara fel förresten. Jag säger 5/7. Klart. Så, tyvärr det var fel. Och så får vi en förklaring här som var semipedagogisk. Vad är koordinaterna för den här punkten? Du kan se det, det är inte helt lätt att läsa den här bilden när den är så pass liten. Och eleverna kan ha samma problem på telefonerna. Så se till att göra så tydliga bilder som möjligt. Så får vi de alternativen jag har skrivit upp här. I slumpad ordning, ganska trevligt. Jag råkade veta att x-koordinaten är 4, y-koordinaten är 2. Så jag väljer den. Säger den korrekt. Trevligt. Så eleverna får reda på direkt om de svarat rätt eller fel. Lös ekvationen där. Skriver x lika med 2. Korrekt. Säger de här 3 korrekta svaren fanns.
Har du några kommentarer om dagens lektion? Kul att vi fick använda mobilerna. Submit answer. Så där. Då är jag klar. Och här, det är Halloween just nu så att vi har en sån här kul logga på Sokrativ. Den brukar inte finnas där. Som lärare, nu ska vi se, jag kör refresh på den. Så kan jag då se hur det går för eleverna mer eller mindre i realtid. Jag kan se om jag då inte hade varit färgblind, vilket jag är. Den här är röd, kan jag faktiskt skymta. Fel svar, rätt svar, rätt svar. Jag kan se att den här eleven går det ändå ganska bra för, 2 av 3 kanske. Ursäkta. Jag kan titta på kommentarer som kommit in och sånt där. Jag kan se hur det har gått för olika frågor. Om det är 2% av klassen eller 10% av klassen som svarat rätt på fråga 1 så vet jag att vi måste jobba med det igen. Och jag kan se vilka elever som har problem eller som det funkar bra för. Sen är jag klar med det. Så. Då kan jag få en rapport som säger hur det har gått för mina elever på de olika frågorna och hur de olika frågorna funkar för klassen som helhet. Jag kan få den mejlad. Jag kan få den hemladdad direkt. Jag kan inte få den till Google Drive, för det behöver jag kanske koppla in någonting för. Jag kan titta på en tabell, det ska vi testa då. Och det här kan jag då få skickat till mig. Eller och det är ganska fiffigt om jag vill spara här och använda senare. Vad händer nu då? Jaha, okej, det här var rapporten tror jag som visas nu. Ja, spela mindre roll. Du kan kolla på det här i efterhand och det är inte så dumt. Så, jag visar en sak till. Nu har lektionen gått och jag upptäckte att det fanns elever som svarade på ett tredje sätt på den här ekvationsfrågan. Så jag vill ändra på den så det finns ett korrekt svar till. Så jag går in här då på Manage Quizzes. Och istället för att skapa en ny quiz så går jag in på My Quizzes. Så tar jag min quiz här och redigerar den. Edit. Och här kan jag då gå in och ändra på frågorna. Jag kan också byta ordning på den. Jag kanske tycker att det är bättre att ta den här koordinatfrågan först. De här pilarna kan man använda för att flytta dem uppåt och ner. Så jag flyttar dem uppåt. Så nu är koordinatfrågan först. Och sen har vi, vilket den är störst, den var bra. Lösa ekvationen. Då vill jag lägga till ytterligare ett alternativ, nämligen x lika med mellanslag 2. Så då kan vi tycka att jag kan lägga till x mellanslag lika med 2 också på en gång, men det gör jag inte just det. Så. Save and exit när jag är klar med frågan. Kom ihåg att det finns ett Sokrativ nummer för saker som du, för quizar som du skapar och låter andra ta del av. Ta save and exit här. Om man går på manage quizzes och import quiz så kan du skriva in Sokrativ-numret här. Sokrativ 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Så får du in en annan lärares quiz. Så är det några lärare som jobbar med ungefär samma saker kan ni hjälpas åt att skapa quizar som ni använder. Och du kan, när du väl importerat en quiz, redigera den och ändra den så att den blir som du vill ha den. Du vill ändra på små saker, lägga till nya frågor eller ta bort något sådär. Det går, ja. Så finns det andra saker du kan göra på Sokrativ. Du kan importera quizar från Excel-filer om de har rätt format. Du kan köra ett space race. Då ska man dela upp eleverna i grupper och sen så visas det med en kul diagram med rymdraket som flyger över skärmen. Hur bra det går för dem när de svarar på frågor. Jag tycker att den är lite problematisk, men du kan ju testa om du vill. Man kan använda exit tickets. Det är ungefär som quick question. Färdiggjorda grejer som du kan köra igång. Där eleverna, nu ska vi se, får svara på några frågor. Jag heter Falk. Till exempel så här. Hur hängde du med på lektionen idag? Vad fick du lära dig idag? Konjugatregeln kanske. Och sen så har läraren skrivit en fråga på tavlan, säger de. Och det, det är inte säkert att dina exit tickets följer det här mönstret och då är de inte helt perfekta. Men det får man leva med. Det är Sokrativ. Testa det, experimentera, dela gärna quizar med andra. Lägg ut på din blogg eller skapa ett Google-dokument där du delar i lärarrummet med varandra. Eller skriv i Facebook-gruppen matematikundervisning. Här är 10 stycken quizar som vi gjorde på vår skola som handlar om räta linjen eller bråkräkning eller vad det nu har för någonting.
Hoppas du tyckte det här var användbart. Hoppas du tycker att Socrative kommer att bli användbart i klassrummet. Om du hittar bra sätt att använda det som du inte tänkt på tidigare, som du tror att andra missat, så berätta om det för andra. För att hjälper vi varandra så går det bättre. Ha det bra. Hej då.